Vår första duellant har precis påbörjat samma resa som våra framgångsrika golfare Annika Sörenstam, Liselott Neumann och Anna Nordqvist. Vår första tävlande är 23 år gamla golfproffset My Leander. Det viktigaste för att bli en grym golfspelare är passion för sporten. Att man gillar att vara ute i naturen och tävlingssinnet såklart. Och gott tävlingssinne, det har My. Hon har ett EM-brons med svenska landslaget. Hon klarade katten i sin major-debut i British Open och vann nu i juni sin första proffstitel i Norwegian Open. Detta tack vare sina exceptionellt raka slag. Du hittar mig aldrig i vatten eller i bunkrar, utan det går väldigt rakt. Inte så långt, men väldigt rakt.